från start. Johan Arning avslutar det här Djurgårdsanfallet via en försvarare och Mattias Jonsson får chansen. Djurgården hade många spelare inblandade i sina anfall och här har vi ett fint exempel. Sjölund till Hussein, Stolz där ute på kanten och Quirinho i sitt första heta målläge. Hammarby arbetar sig in i matchen och här i slutet av den första halvleken så får Björn Runström ett gyllene tillfälle. Men inga stora problem för Pademba Touré. Kvällens mest anmärkningsvärda händelse kommer här. Jonssons skott träffar Hammarbybacken Gunnarssons arm. Vi ser det på reprisen här, men det blir ingen straff. Jonsson blir förbaskad, sparkar vilt här. Och Mattias Jonsson blir utvisad. Hammarby dominans sedan med en man mer. Och på övertid kommer det fina läget för ett segermål. Det är Paulinho som avslutar, men Pademba Touré hindrar bollen att gå i mål. 0-0 i en efter omständigheterna hyfsat välspelad derbymatch. Två tänkta topplag, Thomas. Vilka... på en...